Du, har du lista? Selvfølgelig. Metall og sprit. Det har skett en liten olycka längre fram här, så att vi kommer att bli stående ett par timmar. Okej. Men om ni vill så kan ni ta vägen som går upp där. Det är en liten omväg, men det kommer att gå snabbare än att stå kvar här. Den här tjejen, hon bor lite längre neråt vägen här borta. Det är inte första gången som jag hittar henne så här. Hallå? Vad har skett med det? Du ringer politi. Politi? Är det inte bättre att vi ringer läger?